vi bara rullar för vi åker en gång. Det här blir mitt andra avsnitt i samarbete med Libro. Och det blir lite mer action i det här avsnittet. Vi är alltså i Dubai och har varit där i 5 dagar ungefär. Och vi ska vara här några dagar till. Så jag tänkte att det var roligt att vi fyllde med istället en dag här. Och idag har vi tänkt att vi ska vara lite här på hotellet. Och sen ska vi gå till Dubai mal senare. Så vi tar med er helt enkelt. Så får ni hänga med oss. Det är soligt. Ja, det är väldigt soligt. Magen har ju blivit stor tycker jag. Eller är det återigen tuttarna som är så stora? Men så här ser jag ut nu. Precis som med tjejerna. Går typ inte upp i vikt någon annanstans än magen och brösten. Men magen, den är typ likadan tror jag. Så här lite högt upp och lite... pekar lite utåt. Men så ser jag i alla fall ut nu. I vecka 27. Hörrni, jag vet att jag skulle filma från Dubai Mall. Men det blir aldrig som jag har tänkt mig. För det första är jag glömsk. Jag skyller på graviditeten. För det andra... De här fåglarna, de gör mig tokiga. Men det som är grejen just nu är att det är sån sjuk hets om det här coronaviruset, vilket stressar mig lite. För att jag brukar inte vara så rädd av mig, men just när det gäller det där viruset så tycker jag det känns lite så här obehagligt. Plus att jag ju såklart har Corinne som är sjuk, eller har liksom mycket lägre immunförsvar. Så det känns lite jobbigt att utsätta henne. Men å andra sidan, som en annan mamma skrev till mig häromdagen, så kunde jag inte skydda henne från den här hemska sjukdomen som hon fick. Så att man gör vad man kan och man måste liksom tänka på att leva också under tiden när man inte vet vad som kommer hända. Så det är mitt dagens tips. Lev i nuet. Lev nu, för man vet aldrig vad som kommer hända. Jo, det jag skulle säga också att hon som vi då besökte, hennes barn går i skolan här i Dubai och alla skolor är alltså stängt på grund av det här viruset. Och hon säger att det har spridits mycket, mycket mer och snabbare än vad deras regering säger att det har gjort. Och det är liksom en pengafråga, för att Dubai förlorar mycket pengar nu på grund av att turister inte vågar komma och så vidare. Inte bara Dubai, alla länder. Så det oroade mig lite. Och så säger hon är också så här väldigt rädd av sig. Så hon bara, nej du kan inte åka till Dubai Mall, det är jätteläskigt. Det är så mycket turister och det är hit och dit. Så jag tänkte, okej, men vi sitter ute och äter. Och vi gör det vi kan. Inte för nära människor, spritar, tvättar och allt möjligt. Det är klart man ändå känner sig orolig. Men strunt i det. Vi kom i alla fall till Dubai Mall och var utomhus då vid fontänen. Och det är packat med folk. Jag har typ aldrig sett så mycket folk. Det är så packat med folk och jag var typ så här, åh herregud, vi måste komma hem fort. Men vi var där, men jag har kommit på att det är bara dumt av mig att utsätta mig och Corinne, inte för jag tror att det händer någonting, men utsätta mig för den stressen. Och då får jag också dåligt samvete för bebisen. För att, jag vet inte, ibland känner jag typ så här, att det är inte bra att stressa när man har bebis i magen. Och jag har verkligen försökt att inte stressa under den här graviditeten och tycker att jag har blivit mycket bättre på att inte stressa. Men det här gjorde mig väldigt stressad av att det var så mycket folk. Och sen den restaurangen som vi åt på ute vid fontänen, den hade ingen toalett såklart. Så jag var tvungen att gå in i Dubai Mall och ställa mig i kö där bland typ tusentals andra människor. Nog pratat om det.
Men jag tänkte säga lite nu, så som, det som jag har känt har hänt bara på typ en vecka nu. Hoppas ni hör för de här fåglarna som sjunger. Det som har hänt på en vecka nu tycker jag är att den sparkar mycket mer, eller han sparkar mycket mer. Han sparkar hela tiden typ. Speciellt när jag ligger i solen, och då tänker jag typ att han kanske blir typ varm där inne. Om det är väldigt, om det blir, om man ligger i solen med magen, så måste ju vattnet, fostervattnet måste ju typ bli varmt. Kanske, jag vet inte. Men då tycker jag att han rör sig jättemycket i alla fall. Vilket är mysigt liksom. Jag tycker om när de rör sig där inne och sprattlar. Annars känner jag inte så mycket skillnad. Eller så är det bara att jag inte hinner tänka på det. Jag vet inte hur ni känner, att graviditeten blir jobbigare eller inte. Men jag upplever inte att den... Jag känner mig inte så tung och så. Utan jag känner mig i princip som vanligt, fast med lite... Magen blir större bara. Jag bara tycker att det är väldigt jobbigt. Jag vet att jag sa det förra avsnittet också. Men jag gillar verkligen inte mina bröst. Jag tycker de är alldeles för stora. Allt jag sitter på mig blir helt groteskt. Jag känner mig bara så här vulgär. Och det är... Jag gillar verkligen inte den känslan. Men annars känner jag mig som vanligt. Sen tycker jag en sak är konstigt. Och det är att jag typ inte har någon aptit. Jag är alltså inte alls hungrig, vilket jag trodde att man blev när man var gravid. Jag har för mig att jag var mer hungrig med tjejerna än vad det är med den här lilla krabaten. Men det kanske också har att göra med att jag känner att jag har så mycket annat att tänka på. Så att jag typ inte prioriterar det. Men annars mår jag liksom jättebra. Hoppas ni tycker att det är kul att sitta och titta på mig när jag sminkar mig. Jag tycker egentligen inte om att ha så mycket smink när man är på semester, men jag skulle försöka ta lite, jag har lite klänningar med mig som jag skulle försöka ta lite bild på. Jo, jag tänkte att jag på min Instagram, jag heter Alexia K på Instagram, jag skulle ha lite så här frågestund, vilket brukar vara väldigt uppskattat. Men att göra en frågestund till just den här lilla vecka för vecka. Och ja, men ni kan ställa frågor, för att jag tycker det är så roligt också att svara på frågor. Och jag vill gärna veta vad ni vill veta. Vad vill ni liksom se? Vad vill ni veta? Vill man se den här lilla showen? Just det, jag skulle säga att min svägerska ska säga att jag har fått lite mustasch. Liksom hormonfläck mustasch här. Men en gång i tiden när jag gjorde mina läppar hos en dålig behandlare eller vad heter, så flöt liksom materialet upp här på ena sidan, och det har jag inte blivit av med, så jag tror jag måste göra någon sån här, liksom bli av med allt material på något vis, liksom rensa materialet. Så att jag tror faktiskt inte att det är sån här hormon. Jag ser inte att jag har blivit mörkare här. Men hon säger det. Men det får man väl vara lite försiktig med när man är gravid. Att man ska väl inte... Man ska skydda sig i ansiktet. Och hela kroppen såklart. Okej hörni, här ser man inte så bra, men nu har jag satt på mig en kavaj, lång kavaj, med ett litet, sådär, med ett litet skärp. Och sminket blev så här. Okej, nu slutar babbla. Tack för att ni har kollat på det här avsnittet, vi ses helt enkelt nästa vecka. Försöker vara lite mer produktiv. Jag som sagt lägger ut på min Instagram, och där kan ni skriva vad ni vill se mer om. Så vi ses nästa vecka. Hejdå!